Hellas Masters kval 15-1 Solid Open. Rogue stäng, 20 kilo, 5 kilo svikt. Vill du filma vikten med telefonen? Ja. Thank you.
4. Come my life into pieces. This is my last resort. Yeah.
7, 8, 9, släpp inte! Kör! Kör nu då! Det är klart det! Det är klart det, mannen! Thank you.